det var grymt kul att vinna igår och sen dagens lopp. Okej, i 2 mil och sen var det jobbigt sista, men det hade jag väntat mig och tycker ändå det var helt okej. Och ser de stämningen här i Falun? Nej, det är bra. Det var tänker mycket folk, även om man var på bland de sista idag så hejar de på en som att man leder, så det är kul. Ja, lycka till imorgon. Tack så bra. Och vi har ju där också Jean-Marc Gaillard, Gugelia och Martin Jonsson-Sonne. Och då sätter vi över.